Vad är det som händer? Jo, det är dags för Femkampen. Programmet där några av skådespelarna från våra populäraste dramaserier ska tävla mot varandra i olika typer av grenar. Och idag är det dags för äggkastning. Och vad är nu det? Det får vi snart veta. Nu kör vi! Våra tre lag är lagklassen, som består av Sigrid Niemi och Ossian Lindberg Haak, som spelar Anna och Anton. Lag Up for Noise, som består av Alfons Lyck Persson och Leon Mentori, som spelar Leo och Iggy. Och slutligen lag 12-13, som består av Ayumi Miyake Höglund och Theo Westrin, som spelar Maja och Mårten. Idag ska våra tre lag tävla mot varandra i äggkastning. Det går ut på att de två lagmedlemmarna i varje lag ska kasta ett ägg fram och tillbaka till varandra. Det lag som klarar att kasta ägget längst avstånd utan att gå sönder vinner. Varje lag har tre ägg till sitt förfogande. Vi börjar med en snabb koll på vad lagen själva tror om deras kapacitet i just den här grenen. Lagklassen! Är ni bra på att kasta ägg? Absolut. Ja. Alltså, inte för att vi har gjort det innan, men det känns som, det känns som något vi kan. Aldrig testat. Jag har ingen erfarenhet av det. Utövar ni någon sport, eller har ni gjort någon sport som skulle kunna vara till er fördel just i äggkastning? Alltså, min kusin går på handboll. Nej, jag går bara på fotboll, så jag har nog ingen speciell fördel där. Jag är ju innebandymålvakt, så att det kanske hjälper. Jag går på amerikansk fotboll, men jag är inte quarterback, så jag kastar inte. Men jag kan fånga. Jag är ganska bra på spökboll, kan man säga. Vad tror ni om era chanser att vinna den här grenen? Vi har rätt så stor chans, tror jag. Ja, det skulle jag väl säga. Ja. De andra lagen ser inte så vassa ut på det här. Jag tror att det är mycket möjligt att vi vinner. Ja. Så jag tror att det kommer bli extra kul. Vi får hoppas på att vi vinner. Ja, det får vi verkligen göra. Vad tycker ni om ägg? Jag hatar ägg. Jag tycker det är så äckligt. Vadå, berätta. Äckligt att äta, äckligt så slämmigt. Ja, nej. Men vad känner du nu inför den här tävlingen då, att du ska ta emot ett ägg? Ja, det är därför jag måste verkligen fånga det, annars kommer jag få den här gula äckliga grejen på mina händer. Vad innehåller en pannkaksmet? Ägg. Ägg, mjölk. Mjöl. Mjöl. Smör. Mjölk. Ägg. Ägg, mjöl, mjölk och så. Och så. Ja. Nej, men jag kan inte mer. Har ni gjort pannkakan? Jag har hjälpt mamma typ när jag var liten. Jag har typ försökt, men mamma fick ta över. Vad kom först? Hönan eller ägget? Ägget. Ägget. Ja, eller kanske hönan alltså. Ägget. Ägget. Och var kom ägget från då? Någon annan fågel som har blandats i så att det blir höna till sist, jag vet inte. Det är en missbildning av en annan art. Vilken art? En annan liknande art. Det är så bra. Lycka till. Tack. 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 Tack så mycket. Det blir dags att starta igång tävlingen och jag känner en viss nervositet just nu när lagen står redo att kasta sina ägg. Och första distansen är 5 meter. Och det här borde ju vara ganska enkelt, tycker jag. Eller? Okej, jag säger på era platser färdiga. Varsågoda, och röda laget börjar först. Okej. Jarro. Nu kommer jag. Här har vi. Bra, och gröna laget, varsågod. Alla lagen klarade på första söket 5-metersgränsen, så nu backar vi till 10 meter. Varsågoda! Jarro! Vänta! Ja! Snyggt! Kastade mycket längre än 10 meter där, men tog emot den utan problem. Vilken speciell teknik du har. Så länge äggen håller och är över linjen så är det helt godkänt. Så alla har klarat nu 10 meters distansen. Jag tycker vi tar det vidare nu till 15 meter. Nej! Va?
Men på riktigt, vad är det som händer? Utan mat. Godkänt. Då har vi den. Nej! Ah! Okej, ägget gick sönder, men ni har fortfarande fler ägg kvar. Så testa ägg nummer 2. Den har du. Oh! Jarro! Kom igen nu. Då är det dags för det blåa laget Up for Noise. Varsågod. Åh! Oh! Härligt. Så bra. Nej, åh! Du höll på att tappa den efteråt. Vad tur du har det. Åh! Oh. Övertramp och dessutom ett krossat ägg. Men ni har fortfarande som sagt 2 ägg kvar. Men vad sjukt. Ja, det är godkänt. Ja, det där är godkänt. 12-13, är ni redo nu? Ja. 15 meter, varsågod. Nej, men du håller på att kasta på mig. Vad gör du? Alla har klarat 15 meter. Nu är det 25 meter som gäller. Lagklassen, varsågoda! Den har vi. Jarro, jarro! Så är jag. Nej, det är jarro! Godkänt! Dags för det blåa laget. Up for Noise. Varsågod, Leon. Godkänt! Då går vi vidare till 12-13. Ägget gick tydligt sönder. Men ni får försöka kasta med ert andra ägg. Om man vill så får man faktiskt byta som första kastare eller andra kastare om man vill. Förlåt, jag är inte bra på att kasta långt. Samma person kan alltid kasta och den andra kan ta emot. Bara man byter sida hela tiden. Åh, nej. Eller, ja. Godkänt! Ska vi byta igen eller? Ja. Det är ett godkänt. Den är över linjen. Nu är det 30 meter som gäller. Hallå, sen ska vi inte byta då, så att vi kastar. Jo, okej. Okay. Ska jag kasta hela tiden då? Ja. Okej. Okay. Den kommer över. Ja, det är faktiskt godkänt. Jarro! Då byter vi igen, eller? Ja. Det kommer paja ju. Det är lugnt. Nej! Det såg ut som att det skulle hålla. Kom igen, Ossian och Sigrid, lagklassen, ett tredje och sista ägg. Varsågoda! Okej, nu kör vi på riktigt, okej? Okay? Tryhard mode. Bra jobbat. GG. Lagklassen åkte ut på 30 meter, de har inga ägg kvar, men vi får se hur det går. För Up for Noise och 12-13. Varsågoda, Up for Noise! Ja! Oh! Ja, det är bra. Smash! Nu har Up for Noise bara ett ägg kvar. Alltså en chans kvar och det är 30 meter som gäller. Okej, Leon och Alfons! Varsågoda! Åh, oh, helt snett. Åh! Yeah. Oh! Ja! Oh! Wow! Oh my god! Åh! Fan! Ja. Även Up for Noise åkte nu ut på 30 meter med en rejäl skön smash! Okej! Sista laget ut då, 12-13. Kommer de klara eller inte? Det är godkänt! Jo, du klarar det. Då vinner vi. Klarar de nu den här distansen på 30 meter, kasta ägg till varandra, så har lag 12-13 vunnit. Och kom igen nu, Ayumi och Theodor, varsågoda! Nej. Ägget är helt, det betyder att 12-13 har ju faktiskt vunnit den här. 12-13, ägget är helt, ni har klarat 30 meter, det här är ett otroligt, ni vann den här tävlingen på 30 meter, kasta ägg! Och det är delad andra plats mellan Up for Noise och lagklassen. Vi har ett vinnande lag i äggkastning på 30 meter. Hur känns det? Jättebra. Bra. Hur känns det just för dig, Jomi? För jag vet att du har lite äggfobi.
Äggfobi? Ja. Alltså ja, eller alltså, jag fick aldrig något ägg på mig. Så, så hur glad är du? Väldigt glad. Det är det jag menar. Trodde du att du skulle kunna kasta så här långt till varandra och ta emot ett ägg? På 30 meter? Nej, fast dock var det mest tid att man kastar långt. Men ändå, jag trodde inte att vi skulle kunna kasta så långt. Nej. Och sen har vi ju delad andra plats här. Lagklassen, hur kändes det att kasta? Jag tycker ändå det kändes ganska bra. Vi hade ju satt in målet på 15 meter. Ja. Men ja, så kom vi i alla fall dubbelt så mycket. Men ja, det är bara lite otur kanske man har. Ja. Mm. Mm. Och sen har vi ju den kladdigaste personen i gänget här, Leon. Yes. Up for noise. Hur känns det? Ja, det känns lite äckligt alltså. Det luktar lite ägg här. Ja. Yeah. Okej, är ni med på en liten gemensam äggdans nu då? Som avslutning. Äggdansen, kom igen. Alla kan äggdansen. Syns som ett ägg, syns som ett ägg. Rulla. Efter äggkastningen som var femkampens tredje gren har vi följande poängställning. Lag 12-13 som vann fick 3 poäng och gick även upp i den totala ledningen i femkampen. Lagklassen och Up for Noise kom på delad andra plats i äggkastningen och kammade hem 2 poäng vardera. Det betyder även att de ligger på en delad andra plats efter 3 grenar i femkampen. Men det är 2 grenar kvar och vad som helst kan hända.